Välkommen till veckans fredagsfika. Ibland händer det att ni som tittar tycker att vi är väl kritiska mot regeringen. Framförallt kanske enskilda statsråd och presssekreterare i regeringskansliet. Men ändå, vi tar till oss av kritiken och firar regeringens första år med tårta. Grattis regeringen! Enligt dem själva har de dessutom uppfyllt en stor del av deras vallöften. Exempelvis har de lovat att inte införa fastighetsskatt. Och det är ju ett enkelt sätt att uppfylla löften. Därför lovar de att inte införa fastighetsskatt, inte bara en gång, utan två gånger. Se där, två vallöften avprickade. Ulf med familj firar med att köpa ett litet torp i Sörmland. Elisabeth Svantesson gjorde det lite svårare för sig. Hon lovade inte bara att inte höja elskatten, utan också sänka den. Resultatet? Höjd elskatt. Inte bara en gång, utan två gånger. Hur går det då för Sverige så här ett år efter regeringsskiftet? Den ekonomiska tillväxten? Ja, den är bland de lägsta i hela Europa. Kampen mot gängen? Ja, tyvärr slår vi fortfarande rekord i skjutningar och sprängningar och polisen kallar september för den mörkaste månaden någonsin. Hushållsekonomin då? Ja, det är dyrare än någonsin att vara svensk. Och den berömda falukorven som Ebba Busch viftade med i valrörelsen, den blev 29% dyrare sedan dess. Är det verkligen ingenting som går bra? Jo då. Bankerna, de går det bra för. Rekordstor skillnad mellan in- och utlåningsränta, rekorddyra bostadslån och rekordhöga vinster för bankerna. Här skulle regeringen kunna agera genom att införa en skatt på ränteskillnaden och därmed pressa ner priset på ditt bolån. Tyvärr verkar det inte som att regeringen är dugg intresserad av det, så du lär fortsätta betala och bankerna, ja, de lär fortsätta jubla hela vägen till banken. Det finns andra ljuspunkter också, inte minst för liberalledaren Johan Persson. Jim Svensk Larm slutar i riksdagen. Men nu ska jag gå till Jim Svensk Larssons inledning här. Jim Svensk Larsson. Detta är min tredje debatt med Johan Persson. Tredje debatten där mitt efternamn blir fel. Ja, men Jim Svensk Larsson. Larm. Och då finns det ändå en liten skärm där namnet står. Jim Svensk Larm. Moderaterna har stämma. Och det måste man ge Moderaterna. De kan finna glädjeämnen i det lilla. Titta bara på Ulf och Gunnar när de kollar på Ulfs bloopers från Moderatstämman. Migrations- och klimatpolitiken. Maria Malmö Stenegard. Gunnar Strömmer. Nu väntar vi bara på nästa veckas uppföljning. Ulf och Gunnar. Kolla på Micke och Anna-Karin. Klicken. Ja, det finns. Ja, men det är en sån där komplicerad klick. Nej, men den går inte. Nu tar vi helg. Glöm inte att följa kanalen. Swisha gärna en slant. Och du, vill du bryta den här utvecklingen, gå med i Socialdemokraterna.